God morgon hörni och välkomna till en ny video. Idag ska jag faktiskt börja på universitet. Och jag har ju sagt det här i andra videos och jag ska ju plugga till journalist. Jag är jättetaggad på det faktiskt. Och idag så är det måndag 22 augusti och det är ju första skoldagen för mig idag. Men som jag förstår det så är det ju inga skolgrejer alls, utan det är ju bara aktiviteter för att man ska lära känna varandra och sånt. Så att det känns verkligen jätteroligt. Men klockan är ju, om ni kan se, jag tror ni ser, 07:56. Och jag ska inte vara där förrän klockan 1, så att jag har ju väldigt god tid på mig. Men jag tänker att jag ska göra lite grejer innan. Jag tänkte gymma, jag måste fixa i ordning mig, välja vad jag ska på mig. Ja, så jag tänker att jag har god tid på mig i alla fall. Men ja, så jag måste ju vara på skolan senast klockan 1, för då är det som ett upprop. Och missar man uppropet så får man inte sin plats på programmet. Så att jag känner att jag verkligen vill vara i tid, så att jag inte behöver stressa eller så. Men jag tänker i alla fall att jag ska börja dagen med att äta frukost och sen så ska jag åka och gymma. Ja, så det blir härligt att komma igång på dagen. Men vi börjar med lite frukost tänker jag. Alltså det är så bra väder idag. Om ni kan se. Jag tror inte att ni ser. Vad bra, jag spillde precis ut kanelen och den rullade liksom bort dit. Det här blir min goda frukost då. Det är havregrynsgröt med kanel och socker. Jag äter upp det här och sen ses vi när jag ska till gymmet. Nu så är jag ombytt och klar till gymmet. Och för mig är det ju bara 900 meter till gymmet. Men jag tar ändå bilen. Och alltså jag måste verkligen sluta med det. Jag måste börja cykla eller gå till gymmet. För att det känns jätteonödigt att ta bilen 900 meter. Alltså det tar ju 5-10 minuter att gå. Nej, men idag så tar vi ändå bilen, tänker jag. Men jag får sluta med det här. Ja, det var riktigt varmt ute. Här har vi min bil. Det var jättevarmt ute, men det var iskallt i bilen, ska jag säga. Ja, men vi drar till gymmet i alla fall. Ja, men då drar vi till gymmet. Nu är jag då framme på gymmet och såklart så behövde jag vända när jag hade åkt halvvägs. Jag glömde mina AirPods och jag tänkte så här: nej, jag kan inte gymma utan mina AirPods. Så det var verkligen värt att vända. Så att nu har vi dem också. Förut gymmade jag på det här Fitness 24/7. Jag tror att jag har sagt det i någon video. Men det stängde ju ner, så då fick jag byta gym. Så att det här gymmet är ju Ego då. Det var ju lite dyrare, men det är värt, så då får man ju gymma på 5 olika gym här i Sundsvall. Så det är jättevärt, så kan man ta lite olika gym. Ja, men så tänker jag att vi drar in. Klockan är 20:09 och jag tänker typ att jag kör 40-50 minuter, inte så jättelång pass. Och som ni vet så brukar jag inte ta med mig kameran in på gymmet, så att ni får vänta här i bilen. Så kanske jag filmar något med telefonen, jag tror inte det, men nu är jag tillbaka från gymmet och det blev typ 45 minuter tror jag. Och jag körde ett benpass. Och jag är jättetrött. Och vi ska se vad klockan är nu. Den är 09:26. Så jag ska ju vara där om 3,5 timme. Så det kommer inna på. Det jag ska göra nu det är att duscha, byta om, fixa mig, fixa håret och sen äta någon lunch. Mm. Så att vi drar hem och gör det. Ja, så att det var skönt faktiskt att gymma på morgonen. Så nu är man liksom redo för dagen. Jag har då gjort en liten proteinshake. Tänk att det kan vara bra med lite protein nu efter jag har tränat. Och nu är det inte många timmar kvar. Det är typ 3 timmar tills jag måste gå. Och det är ändå lite nervös tycker jag. Men jag känner mig lugn. Det gör jag. Ja, men jag ska väl dricka upp den här. Så jag måste ju faktiskt börja göra mig ordning. Jag måste duscha, jag måste fixa hår, jag måste sminka mig lite. Och jag måste komma på vad jag ska på mig. Det är ändå bra väder ute och det är väldigt varmt. Så det ska bli typ 19 grader. Så vi får se vad det blir för outfit. Men vi ses då. Okej, nu har jag då sminkat mig och fixat håret. Och jag vet ju fortfarande inte vad jag ska på mig. Jag har tagit på mig en outfit nu. Ni ska få se vad jag tänker mig. Ja, jag tänker ju den här vita skjortan som fick Linda och sen har jag på svarta kostymbyxor. Jag har även en svart skjorta som är kortärmad. Jag kan testa den också så får vi se vad det blir för något. Nej, men jag har som beslutsångest. Det här var ju typ ändå fint. Men det andra var också fint. Jag vet inte vad som är finast. Oh, jag måste fråga till Viola. Jag ska ringa henne. Bara, vad ska jag på mig? Jag har bestämt min outfit nu. Och som ni ser så blev det den vita skjortan. Jag kände att jag började bli ganska nervös. Och alltså jag ska gå om en timme. Men det som känns jätteskönt. Det är att jag känner en som jag ska gå med. Så att vi ska mötas upp. Och sen ska vi gå tillsammans. Så det känns jättebra. Så att jag behöver liksom inte gå själv och inte veta vart jag ska. Så att jag och min kompis ska liksom gå dit tillsammans. Så det känns tryggt.
Så att det jag ska göra nu är att äta lunch. Sen är jag liksom klar. Ja, och vi får se vad jag filmar. Jag tror inte jag kommer att filma någonting där. Utan jag tänker att jag kommer att berätta när jag kommer tillbaka hur det var. Men ja, jag ska ta fram lunch. Ni ska få se vad jag ska äta för något. Jag har då gjort fetaostpasta. Så det är fetaost, tomat och pasta. Väldigt enkelt att göra och väldigt gott. Och sen jag behöver typ inte värma det, men jag kan äta det kallt. Mm, så att jag ska äta det. Och jag tror även jag har cola i kylen. Jag ska dricka. Få se. Ja. Jag har en cola också. Så att det här blir bra lunch. Nu är ju klockan 12 och det är dags att gå, så att jag tror inte jag kommer att filma någonting där, utan jag tänker att vi ses här igen. Men alltså, vi får se vad som händer. Jag har ingen aning när jag kommer tillbaka. Jag är lite nervös, men det känns väldigt kul, så att vi ses sen i alla fall. Nu har det faktiskt gått några dagar. Det är torsdag nu och min första dag var ju måndags. Och jag har liksom inte haft tid alls att filma eller uppdatera någonting. Men ja, jag tror att jag har klippt in någon liten sammanfattning av den första dagen. Så att ni har väl sett det, hoppas jag. Ja, men det är verkligen en superbra klass och det känns jättebra att man ändå har liksom kommit in i klassen och börjat lära känna några nya. Så det känns jätteroligt. Men som sagt, idag är det ju torsdag och idag ska vi faktiskt ha brännbollsturnering. Och sen är det även en grillkväll efter det då. Så det känns jättekul. Och klockan är nu 12:40 och jag ska vara där klockan 2, så att det är ganska länge kvar. Men jag kommer ju inte vlogga någonting där, utan jag tänker att jag filmar lite där så får ni se hur det är. Lite snabbt, ja. Men som sagt, jag är jättenöjd med klassen, jag är jättenöjd med programmet. Det känns jätteroligt. Ja, men jag tänker att ni får se det, så ses vi senare. Nu så är jag då redo för brännbollsturneringen. Och ni ser ju vilket fint band jag har på huvudet. Och det är ju så här. Ja, alla ska ha ett sånt här band där det står ens namn på, och det ska man ha under de här 3 veckorna som är så här nollning eller välkomstvecka. Men man behöver inte ha på sig repetition eller så, utan det är när vi har de här aktiviteterna. Så att ja, väldigt fint. Jag får typ en känsla av att jag är med i Robinson eller Wild Kids när jag ser det här. Ja, väldigt fint. Men ja, nu så är jag i alla fall redo för brännbollen, så att jag ska dra dit. Nu vet jag faktiskt inte när jag uppdaterade sist. Det är i alla fall lördag idag och vi har haft brännboll igen då då. Klockan är typ 6 nu och jag har faktiskt beställt hit sushi. Ska bli riktigt gott. Och det som blev ännu bättre, det var att jag hittade en rabattkod, så jag fick 60 kronor rabatt. Det blev jag jätteglad för. Det kändes så bra. Nu kostade bara maten 100 kronor och då fick jag även med en dricka. Och hemleverans, alltså hur bra. Men tanken i alla fall att jag ska äta sushin. Och sen är det ju som en temafest ikväll. Och då är det ju rave i skogen utan skog, står det som tema. Och det är typ såhär neontema har de sagt. Så ja, så det blir jätteroligt. Jag ska ju äta upp maten och sen så ska jag till några klasskompisar. Och sen så ska vi fixa oss där, så det blir roligt. Det var lite svårt att uppdatera för jag kände att jag vill filma där, utan jag vill ju ta vara på tiden. Men jag filmar lite med telefonen ibland, som ni kanske har sett att jag har klippt in. Så att jag ber om ursäkt att det kanske inte blir en superbra vlogg, men jag har gjort mitt bästa. Men en lite rolig grej som jag filmade med telefonen idag när vi hade brännbollen, ni får se en video här på det. Och det är, vi har ju inspark nu och under insparken så kan det typ komma 4 personer, jag vet inte vad de kallas. Och då måste alla liksom buga eller sätta sig på knä och man får inte kolla på dem alls, utan då kan man typ få straff. Ja, det är jättekonstigt, men ni ser ju på videon alla så här sätter sig på knä. Det är skitskönt. Ja, för det är ju som en tävling mot alla föreningar. Utan mitt program är ju en förening och så finns det för alla program.
Och då får man typ minuspoäng om man inte bugar för dem och sånt där. Alltså det känns jättekonstigt, det är som en sekt nästan, det är skitskönt. Men jag vet ju inte hur mycket mer jag kommer uppdatera. Jag tänker att ni ska få se maten när den kommer. Och sen kanske jag filmar någonting ikväll också, jag vet faktiskt inte. Men jag tänker att vi ses när vi ses i alla fall. Men alltså, jag fick maten på 15 minuter. Och när man inte tror att det kan bli bättre, då har jag fått en extra sushi-bit. Alltså, jag älskar Sushi House. Det är det bästa sushi-stället i hela Sundsvall. Jag tycker verkligen det. Ja, men nu ska jag äta upp det här och sen ska kolla på lite serier medans också. Så det blir trevligt.